Rasmus Johansson, VD och medgrundare till Dwarf Avenue. Matilda Järf, också medgrundare till Dwarf Avenue och gör lite allt möjligt, designer, creative director, lite allt möjligt i bolaget. Jag skulle säga att vi är ett nystartat e-handelsbolag, väldigt globala, USA är största marknaden. Vi fokuserar mycket på inkludering. Vi gillar inte att säga att vi är ett modebolag för att vi gör lite homeware och ett nytt spännande projekt. Så att ett unikt lifestylebolag. Idag är det relativt lätt att nå en global marknad, därför tycker jag att man ska göra det. Men då kanske man pratar engelska istället för att prata på språket där man kommer ifrån, så att man når ut till alla kunder oavsett vilket land de bor i. Och det är en väldigt enkel grej, men som är väldigt effektiv såklart. Det viktigaste för oss i alla fall, som jag har tagit med mig från min influencerverksamhet, är att våga vara transparent med kunder. Går någonting fel, då vågar man säga det. För att visa att man bara är en människa, man gör sitt bästa, det gör väldigt mycket och då brukar kunder verkligen förstå. Sedan vara kommunikativ och tänka på att engagera sig med kunderna. Det är kunderna som köper av er, det är kunderna som sitter på all information, så att prata med kunder och verkligen engagera er i kommentarsfältet, i DMs, kundtjänst, ta vara på kunden. Mm. Verkligen, men det tycker jag det är ett superbra tips och verkligen ett konkret tips som man ska ta med sig. Det ser vi många bolag, stora som små, inte anamma det. Alltså en kund kan fråga en fråga på deras Instagram-bild och så får de inget svar. Och du kan liksom inte bygga community eller liksom kundengagemang från det. Och det är ganska lätt egentligen gjort att fokusera på det. Mm.